Hatta Ol bayağı öldü. tamam oğlum. Anaşe Ulan Naşya kim iti yapıyor? Ama benim bir My bad, jag kan skjuta mitt i min TP animation. Är du snea? Ja, du är diagonell. Du pekar 45 degrees angle. Du är bredvid mig så att du börjar skjuta på varandra. Jag är det jag skjuter på! Jag klippar dig, jag skiter i. Jag ska visa dig. Du bara står och... Hydra, Hydra, kolla på mig! Kolla på mig, kolla på mig! Lägger jag sån här kan jag inte skjuta någon. Gorilla. Du la inte sån här! Bro, du stod här! För jag ska flanka dem! Fast om du inte vill jag ska flanka, säg less! Bro, du stod här, du stod här. Här stod du. Och du sköt på dem här. Och så jag TP'ar bak... Sono stod här! Jag TP'ar... Men han är bakom mig! Vad gör den här råttan? Vad gör den här råttan? Om jag står här, skjuter här och jag TP'ar bak, jag kan inte se honom. Alltså, du är så helt efterbliven. Du är ju snea som sagt. Thanks right side, thanks right side. Han har sett en fucking anledning. Thanks right side. Men jag TP'ar, fattar du inte? Helt snea. Oh my day, sätt mig healing, healing, healing! Vart är han? What the flyger? Varför flyger han? Bro, så någon flaggar runt som en helikopter! Vem? Någon sa boppa honom eller någonting? Oh my, det är svårt att funka. Man boppar iväg mig, fett roligt. Jag kan ändå komma in. Jag stålar, jag stålar, jag stålar, jag stålar, jag stålar. Alla är på mig! Oh my, det är så lever. Jag lever inte. Kom igen. Jag såg inte ens bollarna. Pass. Hey, Zarya matat, sorry jag matat. Oh my days, tack så mycket. Zarya, lägg bubbla. Lägg bubbla, Zarya. Svär, Zarya! That's Reaper Sims! Han stod och sköt Zarya i ryggen. Han wafflar fett hård. Oh my days. Oh my days. Marshala, Kör! Han är sämst, han är bajs!